Jag fick bläddra runt här och kolla. Man fick titta lite på kläderna och sen så fick man välja kläder. Jag tycker att de står rakt upp. Jag tog de här skorna för att de var coola. Och så tog jag de orangea för att jag tyckte att det var fint. Att jag vill ha kläder som passar till ihop. Jag har 6 favoritfärger. Röd och blå och röd, gult, rött, blått. Tjejer och killkläder. Förr i tiden fanns det, men nu finns inte det. Och guld. Röd och blå. Och så valde jag den för att jag ville ha en matförråd. Och då väljer jag att vara en leopard. Elsa Plicky. Det är bra att man har kläder. Ja.